Ja, hej! Härliga, underbara, fantastiska, otroligt sköna supermänniska. Nu ska vi starta live-webbinarier varje vecka parallellt med Sky High 5.0. Så att ni får ett extra stöd där. Så jag spelar in den här filmen för oss i denna fantastiska grupp av människor. Där du får en inbjudan via länk. Där vi kör webbinarier onsdagar 19-20. De kommer också bli inspelade så du kan titta på dem i efterhand. Jag uppmanar alla att vara sig själva till 100% och vara modiga och dela med sig i chatten när vi har de här webbinarierna. Du kan också skicka mail till mig, till mikael@tillit.info om det är något speciellt du vill att vi tar upp till veckans webbinarie. Alltså själva webbinariet kommer bestå av tre delar. En kunskapsdel. En del där vi kan ställa vilka frågor vi vill. Du kan ställa vilken fråga du vill. Och så har vi en del när vi delar med oss. Det är jätteviktigt att vi delar med oss. Låt oss tillsammans i den här underbara grupp av underbara, fantastiska, härliga medmänniskor, systrar och bröder. Att vi delar med oss av varandra. Alltså tiden är egentligen förbi när en människa delar med sig och en grupp lyssnar. Det är dags att alla delar med sig i härliga lyssnar- och samtalscirklar, danscirklar, you name it. Så, jag ser fram emot otroligt mycket de här veckorna framöver och jag vill bara egentligen säga att ni är fria människor. Ni är helt och hållet fria. Och jag vill inspirera er att deklarera er ännu mer fria. För det är bara ni som kan göra det. Så, tack! Tack för att ni visar mig ert förtroende. Det rör mig rakt i hjärtat. Jag kommer göra allt vad jag kan för att hjälpa er och inspirera er med er resa att aktivera er intuition. Så, nu kör vi. Underbart. Tjofaderittan, hej!